Nu gäller det addition och subtraktion av rationella uttryck. Då måste man se till att man har samma nämnare. Och här har jag förlängt med 4 för att få 20 och därmed 5 för att få 20. Minsta gemensamma nämnare är 20 här. Och sen skriver man på ett gemensamt bråkstreck så här och sen så är det bara att lägga ihop täljan där. Här är ju minsta med denna 6 eftersom 6 är delbart med 6 och 6 är delbart med 3. Då behöver jag bara förlänga här med 2. Och då blir det 4y så. Ja. Och sen skriver man gemensamt bråkstreck och sen så är det minus här. Och sen här förkortat också här. Dela med 3 där, dela med 3 där. Och sista, då är det ju ett bokstav, då är det en variabel i nämnaren. Och det är ju samma sak, man förlänger med 2 här. Så man får samma nämnare.